Ja, nu är det dags igen. Fyra patrullen på gång. Nu ska vi in och hämta en tårta på guldkragen här hos Roger. Och han ska få sätta ihop en liten tårta, för vi ska nämligen besöka en kaféägarinna. Vi ska se vad han kan hitta på för tårta till henne. Vi går in. Då ska vi gå se här. Bakmeister Roger står här med en... God morgon, Roger. Tjena, och välkommen tillbaka efter sommaren. Jag tackar vi för. Har det varit fint? Ja, det tycker jag. Ja. Även fast det har regnat mycket så har det varit skönt att få ligga lite i sund på morgonen. Det kan vara gott att släppa gå upp på klockan 3 och så. Ja. När går du upp? När får man alltså semester? På nej, det är allt möjligt, men ju längre semestern är, desto senare blir det. Då blir det klockan 9. Men i början så är det alltid 4:30. Det är så, ja, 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 visst. En gamla vanor. Du, Roger. En kaféägarinna nu som ska sluta nu. En snygg tårta till henne. Vad kan du hitta på till den? Vi fixar. Har du fått igång hjärncellerna? Ja, ja, för sjutton. Vi har ju jobbat en vecka nu. Kreativiteten har ökat. Ja. Nej, men vi fixar väl någonting som kafé att göra på tårtan. Ja, men det löser vi. Ja, det är perfekt. Inga problem. Perfekt. Kommer vi. Roger. Lite flaggor som vanligt. Ja, nu ska jag se här. Pricken är vit. Titta vad fint du har fått till det här nu. Ja, och så en liten kaffekopp och så lite... Den där lilla dammsugaren där, den ska alltid vara med, eller? I alla lägen. Hur den än vrider och vänder sig är väl någonting klassiskt som är hos folk. Den ska bara vara med. En en dammsugare och en kanelbulle. Ja, absolut. Och en kopp kaffe, riktigt svart. Den är verkligen svart och det är så det som man skämtar om man kan ställa skeden i det. Ungefär. Roger, hjärtligt tack. Ja, jag får hoppas hon blir nöjd med detta. Det kan du tro. Buketten har hittat på. Ken, där är du. Vad bra. Hej Kenneth. Hej. Vad tror du om en sån här? Jo, jättebra. Hur har semestern varit förresten? Kanon. Kroatien. Ja. Kroatien? Det känner du till. Ser det. Du har fått lite färg på tegelpannan. Ja, precis. Ja. 50, det räckte inte. Det är så. Ja, det är så. Du är kaféägare i den här. Det blir väl bra detta? Absolut, det tror jag. Vi går inte in på vad blommorna heter, men vi kan konstatera en sak, att den är oerhört vacker. Ja, det är den. Absolut. Det kan passa henne. Ska vi bära den som den är, tycker du? Eller? Tycker det. Ja. Hon har säkert någon vas eller någon kaffekopp där bortom. Ja, kanske att det är, jag tror det var. Eller? Tack så mycket. Ja, varsågod. Känner mig som Usain Bolt. Citycaféet är det vi ska till. Blommor och tårta. För här finns nämligen en 80-åring som har hållit på här nu i jättemånga år. Och vi smyger in här så ska vi se vad vi, hur det ser ut här bakom. Här står man och pratar om Kärringagänget och allting, och det har de säkert gjort i ett antal år. Sonja? Nej, men vad nej, nu tror jag. Ja, nu är det så här att Lennars fel säger, men det är ju inte egentligen hans fel att du fyller år. Nej, det är det ju inte i och för sig. Det kan man ju inte säga. Men vi säger grattis här, Sonja. Tack så hemskt mycket. Här får du en blomma först och främst från buketten. Oj, oj, oj. Och sen ska du få, hur ska du få känna hur en riktig tårta smakar. Nej, men... Den är nämligen ifrån Roger på guldkragen. Oj, oj, oj då. Ja, då. Ja, ska vi ta den där? Ska vi lägga den där så länge så ska vi prata lite grann? Ska vi prata lite grann? Ska vi göra så att vi går utanför här och pratar lite grann? Så ska vi se här. Ja, vi sätter oss vid ett stort bord här borta, Sonja. Här sätter vi oss. Så, hej.
långt bort eller? Nej, vi sätter oss precis. Vad ska vi prata om för någonting då? Jag var... Va? Ja, vad tycker du att vi ska prata om, Sonja? Nej, jag tycker jag har pratat och pratat. Du, Sonja, för det första då, 80 år idag. Hur har dagen varit? Den har börjat jättebra. Ja, den. Ja, fick du kaffe på sängen? Nej. Fick du då sover han, vet du. Ja. Vi har aldrig varit så mycket för kaffe på sängen. Jag har inte varit där genom åren. Nej. Du, Sonja, nu, hur många år är det nu som ni har... haft det här? Det är 20 år nu i augusti. Det är så? Ja, det är det. Hur var det där börja en gång? Hur det den här lokalen? Först då hade jag skoaffär här innan. Hade du det? Ja, det, min gubbe var ju i skoresande, vet du. Aha. Ja. Vad heter den skoaffären? Modesko. Ja. Ja. Men hur blev det café av det då? De hade ju förr här uppe hade de ju en restaurang, vet du, här uppe. Och då ville de ha ett café här. Och då la vi in om det och det blev bra så. Ja. Det fick vi det. Men hur kom det sig? Hade du sysslat med kaféverksamhet innan? Aldrig någon gång. Någonting. Nej, aldrig. Nej. Och hur hade ni tänkt då? Hur ska kaféet se ut? Hade ni tänkt något speciellt? Nej. Vanligt, enkelt? Nej, ja, det. Vi visste ingenting. Ja. Det smörgåsar visste vi och att det skulle vara bakelse då. Ja. Men då var du runt 60 när du körde igång då? Ja, var 60. Ja. Ja. Hade du någon tanke på att det skulle bli 20 år till? Nej. Det hade jag inte. Åren bara tickar på. Ja, jag bara gör det, ja. Ja. Men jag ser att du har dina stamkunder här. Mm. Ja. Ja. Kom hit varje dag. Kom hit varje dag, ja. Ja. Det gör de. Och det är jättekul. Ja. Så jag hoppas det blir så sedan också när det bandet tar över. När man tittar på väggarna runt omkring här, Sonja, så är det ju många... kändisar genom åren som har varit där. Är det så? Ja. Ja. Det är ju mycket när radion var här uppe, vet du, så var det ju många kändisar. Och då kom de ju ner sen och så fick vi, ja, alla de tavlorna. Så de har varit här alltså. Ja. Är det någon speciell av de här kändisarna som du kommer ihåg allra mest? Tommy Nilsson. Jaså? Ah. Vad var det med honom? Nej, han kom helt överraskande en gång hit. Och jag visste inte om någonting, vet du. De hade bara tagit hit dem. Och det var radion som gjorde det. Ja. Som tog hit honom. Och det var jättekul. Ja. För de visste ju att jag gillade honom. Så det var ju ett fint här. Och så gitarr och trumpeter och lite av varje. Ja. Ja. Det har vi. Det är ju så här nu att nu har ni sålt det. Mm. Ja. Ja. När ska ni lämna över detta nu då? 1 september tror jag det blir, ja. Okej. Ja. Ska det vara kvar som det är då? De här, tar du hem alla de här minnena? Det kan jag. Vad ska jag göra av dem? Ja, men nu blir du miljonär när du har sålt detta. Min då... miljonär. Tror inte det. Då. Har du en stor villa och kunna hänga allting i? En stor villa? Nej. Du, Sonja, hur har du... Om vi nu säger så här. Nu ska du sluta här. Ja. Vad ska du göra sen efter den 1 september? Ska du bara... Jag vet inte. Får vi gissa? Nej, vi får gå hit och fika. Nej, vi har ju stuga, men du vet, det är ju så att det går ju på hösten nu. Ja. Ja. Vad har gubben, vad har han gjort alla dessa år då? Ja, han, jag ser att han sitter här borta. Ja, han sitter där borta, ja. Du, han sköter väl räkningar och sånt, sköter han ju hemma och för böcker och sånt. Du behöver inte tänka på någonting sånt? Inte sånt, nej. Inte. Behöver jag inte. När går du upp på morgonen och när du ska börja här? Vid 7-tiden brukar jag vara här. Du brukar vara här vid 7-tiden? Ja. Mm. Och alla bakar ni någonting själva och sånt? Nej. Det är Bjuréns bageri. Ja, det är något som tar det. Ja. Det var hemskt vad här fotas här. Ja, det är många som är nu. Det är Boråskuriren och det är vi. Så det blir uppmärksammat det här. Men vi vill bara säga så här till slut då, Sonja, att det är ett hjärtligt grattis. Ja, och tack för att ni har haft det här kaféet i alla dessa år. Ja. Men jag är säker på att vi kommer träffas här flera gånger. Ja, det gör vi säkert. Och jag hoppas folk kommer tillbaka. De som vi har haft när den nya tar över. Ja. Där är dottern till de som tar över. Mm. Får jag en kram nu innan vi... Ja, det kan du bara få. Tack. Vi får gratulera Sonja. Nu, Sonja, nu ska vi...
Nu ska vi se här. Vi, som sagt, vi kommer med tårta här och vi kommer med blommor. Det är buketten. Ja. Ska vi öppna här så ska vi se vad Roger på guldkragen har hittat på. Nu har vi saxen. Nu ska vi se vad han har hittat på. Oj, det har kommit tårta. Alltså det är från guldkragen. Oj, kära. Ja, den var fin, va? Han är fiffig, Roger. Ja, den var verkligen fin. Det måste man säga. En dammsugare. Ja.